jag säga till dig. Jag ska inte ha det. Lutta framåt. Ja. Släpp. Du kan passa. Nej. Är inte det. Nej. Titta nu, redan är där. Kapit. Hej då, tredje. Vad tur har vi. Han! Nu kan den springa mycket som du. Nej, offside.
som sagt. Nej, ta det lugnt nu. Kommer till dig så snabbt. Nu, snabbt. Snabbt. Det är farligt. Mm. Grabbar, kan jag backa lite från linjen så att det inte blir trampade? Ja. Backa det lite. Tack så mycket. Mika bak dem som inte slår dem ska ni. Uppåt. Uppåt. Nej. Det är visst, det vi har där också i sin. Nej! Nu då! Bra, bra! Det är med det. Direkt, ja, ja, ja. Sjöjum, sjöjum, sjöjum.
Det är bra. Där va. Uff. Kom igen, kom igen. Här. Ja, bra. Igen. Näst. Oj. Uppåt! Uppåt! Det är den här sidan de går. Nej, nej, det är så fatt. Så! Tia med! Vi snyar på hela bara.